äntligen dags att skriva till årets bönder. Det enda som fattas är just the one. Det jag saknar mest av allt nu, det är ju att ha någon att dela det här med. Det är bara en sak som saknas. Ja, det är kärleken. Ja, det är kärleken. Och den ska vi ordna! Bonde söker fru. Torsdag klockan 8 i TV4 och på TV4 Play.